så. Vi ska jobba vidare lite med array-funktionen och introducera någonting som på engelska kallas coefficient of finesse. Det är någonting som Fabry introducerade för att förenkla array-funktionen, och han definierar det helt enkelt som. Vi känner igen på nämnaren i array-funktionen så vi kan förenkla och få transmissionen ges nu av den här koefficienten gånger sinus för delta halva, sin kvadrat delta halva. Det här beskriver ju hur mycket ljus som kommer igenom, hur smala toppar vi får, vilken upplösning vi har på vår, om vi använder det som en spektrometer till exempel. Om vi tittar vad som händer om reflektansen ändrar sig från 0 till 1. Vad har det för innebörd för finessen då? Innebär det att finessen går från 0 till oändligheten. Om vi tittar på till exempel hur mycket som transmitteras som funktion av delta, om vi ändrar vår avståndet till exempel mellan speglarna eller materialet mellan speglarna är lika med 0. Då får vi alltid en transmission på 100%. Istället sätter R lika med 0,2. Vi reflekterar lite grann. Då kommer vi få en oscillerande funktion i transmissionen som funktion av delta. Där vi får max vid pi. 2pi, 3pi och så vidare. Om vi nu ökar på reflektansen ytterligare så får vi väldigt snabbt smalare och smalare toppar. Vi får fortfarande en topp vid 0. Ytterligare en topp. Så när R ökar, det vill säga när finessen ökar, får vi smalare och smalare toppar. Vi får bra transmission men bara vid vissa tillfällen där vi får konstruktiv interferens. Det är ju som går igenom.